mina vänner och välkomna till kökets middag. Idag så ska jag laga en traditionell, jättegod japansk rätt som man svänger ihop faktiskt ganska snabbt där hemma. Och det heter gyudon och det är helt enkelt en skål med ris, en rice bowl som man kan säga är lite modernt. Som man då toppar med entrecote eller något annat gott kött som man då kokt in i soja och mirin och tillsammans med lök. Och allt detta blir så himla härligt och toppas med lite ägg. Som ni hör, inte så många ingredienser och framförallt så är det supersmarrigt och går supersnabbt. Så jag går direkt till verket och börjar här vid spisen där jag kommer att koka ihop buljong tillsammans med soja, mirin och lite sake. Den här kombinationen med soja, mirin och sake skulle jag säga är klassiskt japansk. Och japansk soja, det har ni nog koll på de flesta där hemma. Men mirin är alltså ett väldigt, väldigt sött risvin från början kan man säga som också finns att köpa utan alkohol i vanliga livsmedelsbutiker. Och har man inte mirin så kan man ersätta det med ungefär halva mängden eller lite mer honung istället om man vill. Och har man inte sake på lut någonstans så kan man också ersätta det med till exempel lite torr sherry eller ett supertorrt vitt vin. Jag har satt locket på löken så att den får koka mjuk i den goda såsen utan att såsen avdunstar. För sen ska köttet också i här. Och det köttet som jag har valt och som de flesta japaner också väljer när de gör den här rätten är entrecote. Och det är ju för att entrecoten den är fettsprängd vilket innebär att när man skivar den i tunna skivor och lägger ner den här såsen där den då får koka färdigt så släpper den lite av sitt fett och ger också väldigt mycket god smak till den här rätten. Om man inte vill använda entrecote till det här så kan man också använda sig av högrev. Det som är viktigt då är att man skivar den så tunt det bara går så att inte det blir segt. Alltså det här kan vara en av de lättaste rätterna som finns att laga som samtidigt är så tillfredsställande. Och då så kommer jag nu bara lägga upp riset i botten på en skål på med det här härliga, härliga köttet. Och så kommer jag toppa detta med en äggula som får bli lite så här såsig och rinnig. Lite salladslök, sesamfrön som är rostade såklart. Och sen lite garri. Och garri är alltså picklad ingefära och här har jag valt en som är lite rosa i färgen för det blir ju allra vackrast till. Och sen så kommer jag också toppa det här med en krydda som heter shishimi toragashi. Och det är en japansk krydda som innehåller 7 olika sorters kryddor i en och samma. Och det som är mest karaktäristiskt för den här är att den är lite het. Och sen så har den också lite torkat apelsinskal i vilket gör att den blir lite citrusaktig. Hittar ni inte denna, vilket vanligtvis finns i asiatiska livs, så kan man ju ersätta det med lite chiliflakes. Blir inte samma sak, men blir ju ändå jättegott. Mina vänner, är den här fantastiskt goda rätten klar att äta och jag ser så mycket fram emot att få sätta tänderna i gyudon. Och gyudon är alltså ris i botten, fantastiskt gott japanskt kött med lite lök ovanpå tillsammans med picklad ingefära och en äggula. Gyudon ska ni söka på köket.se så hittar ni rätt för ikväll. Jag önskar er en fantastisk dag. Hejdå!